fick vi en överraskning till här i V5-2 när Nice Run, tränad av Don Ottosson, vinner tillsammans med Christian Krakiolo. Grattis! Tack så mycket! Andra plats loppet innan, men nu var det dags. Ja, det var dags. När jag körde han sist på Kalmar, då fel han från start, men det kändes otroligt fin. Så idag skulle vi bara safe och sen köra till slut. Till slut? Ja, med sista varvet och köra på styrkan då. Han var ju bara bäst. Ja, han är lite smålat och springer och tänker på allt annat i loppen emellanåt, men han var inte slutkörd i mål. Nej, härligt va? Ja, väldigt bra. Stort grattis. Tack så mycket. Christian Krakiolo, segerkusk. Don Ottosson tränar vinnaren. Nice Run har vunnit kvällens fjärde race.